på den säkra sidan så avbryter man hellre och landar. Och det är vad man kommer att göra. Det var tråkigt. Jag har ju faktiskt att se att det finns en svensk grej. Lite senare. Piloten har ju då ganska information att Blockis har görat spets. Thank you.
han var det nog hade gjort ett till timme här. Ja, det har hänt en hel del.